Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna Catrice Cosmetics, deras do it yourself adventskalender. Det här var en av de absolut bästa adventskalendrarna 2019. Så det ska bli jättekul att se vad Catrice har att göra med sig idag. Jag har fått tag i den här lite tidigt för att Fredrik jobbar utomlands och kunde köpa hem den åt mig. Men jag har sett att den kommer till Lyko, så jag kommer lämna reklamlänken här redan för till Lyko. Och när den då kommer så kommer jag uppdatera er på Instagram så att ni kan köpa via min reklamlänk. Och reklamlänkar funkar ju så att ni betalar ju ingenting för att stötta mig, men jag får några procent av det som ni köper. Tänk som reklam helt enkelt, lite som provision. Så, idag ska vi i alla fall öppna den här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. För att jag öppnar ju massa roliga adventskalender här på min kanal. Och det här är ju en sån här do it yourself kalender. Vilket betyder, jag kommer inte ihåg exakt hur den här såg ut på insidan. Men om inte jag missminner mig nu, när jag öppnar den här. Så ligger, man får med liksom påsar och klistermärken. Som jag fortfarande har kvar sen förra året. Jag viker bort den här lite grann så ska vi se. Och här ligger helt enkelt bara massa produkter. Så jag kommer bara att rycka dem en och en utan att titta. Och så kommer vi att prata om dem, okej? Den här tror jag, som sagt, om jag inte sa det nyss. Det känns som att jag sa det. Att den kommer kosta 420 på Lyko, vilket är väldigt billigt. Catrice är ett väldigt billigt, väldigt roligt märke. Så jag hoppas att det är mycket roligt i den här lilla boxen. Vi tar upp det första som jag har fått tag i. Och i den här så är det deras Catrice Cosmetics, deras Super By Volume 2 Frosted Taupe. Oh, baksidan. Okej, det här kan bli jävligt lovande. Oh, okej. Det här är alltså en ögonskuggspalett med väldigt kalla skuggor. Det är lite lila, det är lite grått, det är lite brunt. Superfin liten palett. Det ser ut att vara något lite mer frostigt här borta. Som verkligen kan komplettera en look. Kul att det första jag drog upp är en ögonskuggspalett. Den är också väldigt fin, den är lite holographic på toppen. Vilket känns svinroligt. Den här heter 010 Z Fire. De flesta produkterna i de här kalendrarna brukar kunna gå och beställa också. Om man är sugen på någonting specifikt. Men bara så ni vet då. Nästa grej jag tar något här. Är en borste. Och vi fick något liknande förut. Det här är limited edition advent calendar do it yourself multipurpose brush. Så den här är väl framtagen då, antar jag, bara för. Jag får inte upp den här. Men jag vill känna på den. Det är så många såna här klisterlappar på allting. Kul, älskar penslar i kalendrar, i boxar, allt sånt här, för att penslar känns det som den grejen som många utav er har mycket frågor om, och ni tycker det är tråkigt att köpa, det är dyrt att köpa etc. Så det är alltid kul när det kommer i en sån här grej. Oh, jättemjuk verkligen. Spännande. Jätteroligt, den här kan jag tänka mig funkar till bronzer, rouge, till och med foundation tror jag, det kändes ganska tät. Vad roligt! Lucka nummer tre, eller vad måste man säga då? Dragning nummer tre, jag ska försöka att ta allt det stora på en gång. Oh! Här är en All Around Color Correction Palette ifrån Catrice. Och det här är helt enkelt en neutraliseringsfärg, eller palett. Och det är 5 stycken färger som neutraliserar olika saker. Det man enkelt kan se är, om man tycker att sånt här med neutralisering är svårt, är några tips är att du använder så lite du bara kan. Och att du tittar på ett färghjul, googla bara color wheel eller färghjul. Och om du till exempel vill slå bort mörka ringar under ögonen, så kolla vilken färg de egentligen är de lila, är de blå, är du röd mer under ögonen, hitta en motsatsfärg. Lägg på lite neutraliseringsfärg innan du går in med foundation eller concealer och så. Och boop, så är dina imperfections gone. Kul grej, verkligen, med en liten palett hörni. Här i är det också en Lashes to Kill Pro Instant Volume Mascara Ultra Black. Och det här är helt enkelt en mascara, 24 timmars mascara, som är ultra black. Och jag kommer inte bryta den, för det här är en sån här typ av produkt som jag kan inte ha kvar. Jag kan inte ha 652 stycken mascaror igång. Skål! Jag såg att det började bli torr i halsen, jag har redan spelat in en kalender i löpled här. Men så himla roligt med en mascara, speciellt en full size mascara. Det tror jag jättemånga är taggade på. Nästa är ett litet nagellack som är hur fint som helst. Det står Limited Edition Advent Calendar Do It Yourself Nail Lacquer. Jättesöt röd, lite vinrödare färg. Absolut perfekt, någonting sånt här kommer jag ha till jul också. Så himla
snygg färg verkligen. Jag bygger ju naglar på salong hos min vän Berina, eller min nagelteknolog och vän, eller nagelterapeut, nagelteknolog, ni fattar, min nageltjej Berina. Så jag behöver ju inte bry mig om att styla dem själv, men jättefin färg verkligen. Älskar till julen. Ska se här. Nästa är, oh! Vi fick också volume 1 till den här samma grejen liksom. Och det här är då den varmare som heter Warm Copper. Åh! Åh, vad fin. Oj, vad fin. Jag lever för det här, alltså jag vet att jag ofta har, som jag har idag, det är mycket färg och det är glitter och så, men alltså jag har en så svag punkt i hjärtat för varma, neutrala, bruna liksom. Oj, vad fint. Oj, de här två ser ju helt magiska ut, lite koppriga så. Oj, vi fick alltså två stycken brätter. De här borde vi göra en, alltså en look på varje öga i samma video, tycker ni inte det? Jag kanske får behålla dem där för mig själv ändå, för de ser så fina ut. Oh my god. Sen har jag en till palett. Åh, den här har jag tittat på. Och vet ni varför jag har tittat på den där? Okej, det här är, vi börjar med en sak i taget. Det här är alltså Catrice Cosmetics Luminize Highlight och Bronze Glow Palett. Och utan att titta på den här på insidan, så ska jag se, så här ser utsidan ut. Det här är min Hyper Real Glow som jag också har på mig idag ifrån MAC, och det här är nog guldvariant. Jag vet inte exakt vad den här heter, själva färgen, men det är den här då som är mer guldtonad. Och Catrice har ganska nyligen släppt den här. Och vad ser den här ut som, tycker ni? Om ni får liksom, ser ni någon likhet? Jag gör det, den här kommer jag 100% att ta kvar, för att jag måste testa. De gör jättefina highlighters och jättekul. Förra året i Catrice-kalendern fick vi typ 6 highlighters eller någonting, skitmånga highlighters. Och jag gillade jättemånga av det. Så den där kommer jag definitivt ta kvar och testa. Sedan är det en Velvet Matte Lip Pencil Color och Contour för läpparna. Det är en ganska ljus rosa färg, inte riktigt min typ av färg, men en väldigt populär färgval. Och läpppennor är ju skitpoppis. Det här är From Rags to Roses heter den här, nu ska vi se. From Rags to Roses, jättekul med läpppenna. Bra variation på grejer hittills. Lite ögonskugga, lite ansiktsgrejer, mascara, läpppenna, naglack. Sedan har vi, vad är detta? Instant Smoky Shadow och Liner. På ena sidan är det en sån här liten svamp som man då kan sota med, och på den andra sidan är det en svart kajal. Jag tror inte att jag har testat några kajaler, gud vad kliar näsan. Kajaler från Catrice tidigare. Jag hade planerat ett fullt ansikte med Catrice som ligger här i skåpet bredvid mig, men så kom alla kalendrar som en truck. Jag trodde inte de skulle komma så här himla snabbt, så här himla många. Så jag har inte hunnit spela in dem, eller hunnit lägga upp dem för det första. Så där jag kanske får slänga in den här mixen, för jag tror inte att jag har någon, gud vad det kliar här nu i näsan. Det känns som att jag fick in lite damm eller något, någon liten ludd i den. Skitkul! Sedan är det, nej, man får aldrig göra så här, Catrice. Man får aldrig göra så här. Det här har jag pratat om tidigare, det är inte okej. Det här är deras One Drop Coverage Concealer, som inte bara är väldigt specifik i färgen, men det är en High Coverage Concealer. Det här är Light Neutral, som jag i och för sig tror kan funka till mig. Jag tror till och med att jag har den här faktiskt. Men man får inte skicka något så här färgspecificerat, det är inte okej. Nej, det är inte okej. Kul, men inte okej. Vi har ett till naglack, och det här måste ju vara det vinnande konceptet i en adventskalender. Det här får vi ganska ofta, ett guldigt och ett skimrigt guld. Ett rött menar jag, med ett skimrigt guld. Så fruktansvärt himla fint. Tillsammans och för sig, absolutely perfect. Vi har en palett till, och det här är deras The Blazing Bronze Collection. Och den är plomberad, nej det var den inte. Den är så här. Jag vet inte varför den heter Blazing Bronze. Det är mycket lila här borta, topigt och så. Väldigt jävla fin palett. Jag tror att jag har en av de här, inte den här färgen dock, det här är Call It What You Want. Men när jag testade Catrice sist så tror jag att det var en av de här jag köpte. Svinfin palett, gud vad mycket paletter vi har fått. Det här är fjärde paletten för 400 spänn hörni. Sedan har vi Brow Colorist, och det är en semi-permanent brow mascara som bygger upp färgen över tid. Tinted Brow Gel Mascara Darker Brows in 2 weeks. Är det som en liten, jag måste titta. Ja, det är alltså semi-permanent färg som sitter då kvar lite längre. I'm intrigued. Jag gillar tanken ändå. Hmm.
spännande. Måste definitivt läsa på lite mer om. Här har vi, åh, den här tror jag att vi fick förra året också, eller något väldigt liknande, och den har jag kvar, jag älskar. Det här är Limited Edition Catrice Advent Calendar Do It Yourself Powder Highlighter CO1 Soft Candlelight. Kolla vad fin. Det här är ju typ som en champagne, eller tänk typ Amrisi Highlighter färg, eller Champagne Pop eller någonting. Alltså en ganska ljus guld eller en champagne. Jättefin highlighter, I love highlighters. Åh, jag måste nästan, ska vi? Ska vi? Ska jag? Åh, jag vill! Nej, jag ska inte. Alltså, jag kan inte ha kvar allting. Jättefin highlighter måste jag säga. Men jag är mer taggad på att spara den här trion tror jag. För den har jag tittat på så många gånger. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra, men den här var ju så himla fin. Jag vill bara swatcha den. Men då är den ju goodbye till att ge bort liksom. Hur många grejer har vi fått? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vi är bara på 14 grejer hörni, det är 10 kvar. Nästa grej är i alla fall deras Sweatproof Long Lasting Eyeshadow Stick. Okej, det här är ett eyeshadow stick som ser skitfin ut. Lite champagne rosé guldigt. Perfekt om man har lite bråttom, om man vill att sminket ska hålla skitbra. Den heter Powerful Peach, som mer roséguld då, men metallic. Sån här grejer älskar jag när man till exempel har haft sin dagsmakeup på och typ man har jobbat eller vad som helst, och sedan så ska man göra någonting mer, så man vill ha någonting lite mer party, man ska på after work eller whatever. Då är det perfekt att ha en sån här grej. Man kan lägga på lite highlighter, man kan bättra på ögonskugga lite och sånt. Så jäkla bra produkt, och den här ser skitintressant ut. Up to 12 hour lasting och sweat proof. Perhaps we should try. Sedan är det en Prime och Fine Luminating Powder i Radiant Beige. Det här är också en sån här grej. Du får inte lägga i concealer och puder och sånt om de inte är translucent. Snälla rara. Det här kan ju funka för mig för att jag är ju vit som snö. Men fan. Den här ser dock ganska mörk ut. Jag skulle nog nästan kunna använda den här som en bronzer. Förpackningen känns dock fruktansvärt lyxig, den känns tung och fin, och det är ifrån deras Prime and Fine linje. Så om man är lite mörkare än mig så kan ju allt det här funka, men det här är nej, det är fan inte acceptabelt alltså. I will not. Sen är det deras HD Active Performance Primer med SPF 30. Och det är då Active Life heter den här. Och det är jättekul. Den här foundationen i den här flaskan, fast den är lite större, men i den här HD Active Performance-serien, det är topp 3 foundation som jag någonsin har testat. Den är helt magisk. Jag borde definitivt använda den mer. Så det blir kul att testa en primer i samma. Den får jag definitivt slänga i min kollektion. Men den är water och sweatproof SPF 30. Gör att sminket håller längre och den har lite pore minimizing effekt. Spännande. Sedan har vi ett advent calendar do it yourself läppstift. De produkterna har ju lite så här samma tema, du vet att de har de här guldiga delarna, eller silver, eller jo guldiga ja, lock och sånt. Super rött, superfint läppstift, verkligen vackert i C01 Blushing Excitement. I like it. Sedan är det ett till nagellack, och det är också limited edition för den här kalendern. Det är rosa stora glitterkorn. I love it. Det här är typen av nagellack som jag, om jag hade gjort mina naglar själv hemma, då är det sånt här som jag hade använt hela dagarna. För att jag älskar chunky glitters, det ser ni på mina ögon idag. Sedan har vi, oj vad fin, också limited edition för kalendern. Det här är deras limited edition Catrice Advent Calendar Do It Yourself Powder Blush i Blushing Excitement. Nu kommer jag strax att nysa, jag känner det på mig. Det är någonting tror jag från det här pappret eller som kittlar mig i näsan. Nu ska vi se, varför vill du inte öppnas? Du är ju inte plomberad. Så. Jätte, jättefin ton. Perfekt till hösten. Den är ganska djup, så jag tror att den här hade funkat på en ganska djup hudton. Jättefin verkligen. Så fint. Jag tänker att jag kanske får testa de här limited edition grejerna för kalendern i kalendervideorna. Men de videorna kommer ju tyvärr inte på några veckor till. För att fokus är ju ändå på att öppna så mycket kalendrar och sen komma ifatt med lite vanlig content och sen göra de videorna. Så vänta inte för länge på dem om ni är sugna på den här. Den här sålde slut jättefort förra året och det känns ju lovande i år också.
Sedan är det en Golden Dust Highlighter Drops ifrån Catrice givetvis, och den här är i färgen Space Gold. Ser ut som en väldigt ljus guld eller en pearlescent gold. Ska inte testa eftersom jag vill ge bort den säkert. Men jättefint, jag har dock jättemycket fina liquid highlighters, så den får någon annan, men jättefint, kul grej. Inte så mycket highlighters ändå. Ska vi se här, det är, jag känner 2-3 saker kvar. Det här är ett nagellack till, så det är helt enkelt ett 4-piece nail polish. Och det tycker jag inte är så farligt när det är så himla mycket annat lyxigt. Men de här fyra färgerna är det, en grå, en guld, en röd och en rosa glitter. Jättefina, jag hade älskat de här färgerna om jag gjorde mina naglar själv. Allting i den här, nu slängde jag iväg mascaran, men allting i den här kalendern känns som full size. Sedan har vi en eyeshadow primer som är matt till ögonen, och det här är As Strong As You Are. Jag måste bara titta om den är färgad. Det ser den ut att vara faktiskt. Älskar ögonskuggsprimers, ni vet ju att min favorit är P. Louise Eyeshadow Base. Men jag är alltid taggad på att testa en ny. Så vi får väl se. Nej, vet du vad? Jo. Här är en till läppprodukt, och det är deras Liquid Lipstick Generation Matte. Och det här är i färgen Girls Bite Back. Jättefin färg. Lite djupare rosa eller lite ljusare röd beroende på hur man ser det. Jättefin. Och det är alla. Det var alles, hörni. Det var inte dåligt, ska jag säga. Ni kommer få se en sammanfattning i bild givetvis, som alltid, bara för att ni ska få en blick av vad det är. Men överlag en jättefin kalender. Undantagen då för puder och concealer. Det hör inte hemma i en adventskalender, punkt slut. Allt annat känns jätteroligt. Det är flera ögonskuggspaletter, correctionpaletterna, det är rouge, det är highlighter, det är en pensel. Det är flera stycken roliga läppprodukter och primers och så. Så jättebra blandning, kul med ögonskuggsprimer. Inte överdrivet mycket läppprodukter ändå. Det är bara en läpppenna, ett flytande läppstift och ett vanligt läppstift. Annars brukar det vara mycket läppprodukter här, för att det är lätt att ha med en kalender. Verkligen en av de bästa, speciellt för 420 spänn. Men den här kalendern borde gå jättefort, så följ mig på Instagram för en direktlänk när den väl säljs. Men annars kan ni alltid bevaka den när den kommer in i lager på Lyko. Det brukar bara vara Lyko som säljer den i Sverige. Och glöm inte bort att gå via min reklamlänk när du väl får mejlet att bevakas då, så att ni stöttar mig och kanalen givetvis. Glöm inte bort att jag köper de här kalendrarna helt själv för mina egna pengar, och det betyder väldigt mycket för mig om ni vill hjälpa till att stötta det, så att jag slipper gå i personlig konkurs tills den här perioden är över. Tack så mycket för att du tittade på den här videon, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!